Och men det var ju en klockren toppning på formen senast när det var en sån här SDL-final, för det var väldigt högt första pris. Och det är inte ovanligt att man får en liten rekyl på formen till starten efter. Man kan liksom inte toppa på toppa på toppa varje gång. För att han var ju otroligt bra senast. Och det är det han spelas på nu. Jag tror inte att han kan vara riktigt lika bra den här gången. Han kan fortfarande vinna loppet. Men liksom är han som senast, då går han ju inte att slå ju. Men det känns orealistiskt att han kan vara det en gång till. Top 7 alldeles snart är det dags för. Har ni några reflektioner? Kommentatorer Anders och Patrik? Ja, vad ska vi säga om vi såg ett nät på Royalteens? Möjligen, och Rosenberg, ja, det är ett så kallat pullnät som vi kallar det. Man har som en som ett litet nät man sätter på nosen. Det gör att hästarna ska typ känna som att de springer i en rygg och att de då slappnar av bättre och att de inte kan springa fortare än vad kusken vill. Så det är ett sätt att lugna hästarna innan loppet. Eller Elvingon har plockat bort det nu när det är dags för race. Men hästar som är lite väl framåt, lite väl gåvilliga innan loppet, så är det ett bra... Ett bra komplement för att hjälpa hästarna att hålla sig lugna och därmed utforma krafterna. Vi ser nu att det är borttaget och det är dags för lopp. Då får vi se om kvällens stora favorit lyckas vinna. Royaltea som har varit 2-1, 2 raka V75-lopp har fått stryk av Takata båda gångerna. Ja, men Henrik Nilssons förhandlingsnummer som har varit så vackert att skåda. Slipper Takata, då kan den som helst vinna. Då ska vi se hur rika den skolan har tänkt sig lägga upp det här loppet. Det är väl ledningen som gäller. Full laddning bil. Och då är hästarna iväg. Det kan lopp för nummer 5 Scarlet Hello. Det blir ingen ledning inledningsvis i alla fall för nummer 3 Royaltea. För här har vi nummer 1 Choco Boy som du tyckte såg så fin ut i provstarten. Ja, jag tror inte att man vill släppa till nummer 7 Julian Sand. Utan rika den skolan kommer snart ställa på så fort den här körningen har lagt sig. Och köra till, men Kevin Svedlund, han kör till, han ska till ledningen och Jan Koskela kommer släppa, han tvingas släppa, för han säger att jag kom väck och det här har kostat. Jag tror att Rickard Skoglund kommer vara offensiv i nästa skede, för nu kommer han hugga som en kobra med tanke på den här snabba inledningen. 10,1 öppningen första 500 meterna och ni ser själva att Kevin Svedlund letar och tittar efter Rickard Skoglund. Den där blicken var lång över höger axeln och jag tror nog att han släpper ledningen nu. Det är 80 oddsar i täten. Rickard Skoglund kommer med jättefavoriter och får lättvinnigt överta ledningen. Och det här var inte bra för Tio Wellington, då blir det utan rygg. Och den hästen kan bli lite väl ambitiös när den inte har rygg i det här skedet av loppet. Ja, och då är favoriten en ledning, men det har kostat en del det här för nummer 3 Royaltea. Får nu nummer 10 Welk på utsidan. Ja, som kommer få göra jobbet ut för det sista varvet. Vi ska tänka på att Royaltea har inte varit med i den här speeden, Anders. Tom Motta har inte varit, det är i sig tufft. Och nu blir Welk utvändigt lite väl pigg. Och Ski Andersson är på väg att köpa göra en kupp mot Rickard Skoglund. Och han lyckas väl också göra det. Det var så att han tog sig nästan förbi. Han tar sig förbi precis in i svängen. Och favoriten får verkligen bekänna färg. Verkligen. Det är race här, du. Verkligen. Och nummer 7, Julian Sand, är på tredje plats. Där bakom nummer 2, Indy. Och där bakom nummer 4, Solitary Champ. Oskar Kjellin Blom får ett helt perfekt lopp. Och nu måste han ut igen här, nummer 3, Royaltea. Ja, Rickard Skoglunds favorit har inte fått något enkelt lopp. Welk-ledningen ser rätt så fin ut. Royaltea tål att göra jobb. Och de har ju svårt att hänga med. Det är ju hårt tempo hela vägen. Första 1500 meterna, 1.13 blankt. Och de där bak borde ju kunna ha lite spurtkrut ändå, kan man tycka. Nummer 10, Welk leder, har favoriten 3, Royaltea på utsidan. Nummer 2, Indy närmar sig. Där bakom också 4, Solitary Champ. Och nummer 11, Sugarcraft. När hästarna kommer in mot upplopp så är det väl ändå nummer 3, Royaltea, som är på väg att kanske återta kommandot. Eller nummer 10, Welk försvarar sig väldigt, väldigt tappert. 10, Welk. Här kommer 2, Indy. 10, Welk. Mellan nästa 3, Royaltea. Här kommer 2, Indy. Ja, också som många gånger förr så är det Hildström som gynnas av att det blir lite körning i loppen. Han sitter lugn och spurtar till slut. Och Ski Andersson lyckades med sin kupp, tog sig förbi Royaltea och var ju så nära på att hålla undan. Men Indy D vinner och vi ser att Hildström hade kvar det där norska huvudlaget länge. Frågan är om han ens ryckte den någon gång. Nej, det var väl onödigt tyckte jag. Man vann ju ändå med en längd eller något liknande. Så det var väl dumt att ha den växeln, va? Iceman. Ja, vi ser skygglapparna på Indy, det sitter
över, upp över ögonen. Ja. Men han hade ett snöre i handen, Örjan, och kunde dra ner dem om han behövde. Nej, hans värld var ju aldrig nära. 99% av alla andra kuskar hade ju ryckt det där långt innan. Men han är ju otrolig på att räkna ut sånt där. Vilket lopp det blev. Det var riktig tävling. Ja, rivig inledning direkt. Körning här mellan 1 Chocoboy och 7 Julian Sand. Och det gick ju riktigt hårt tempo här. Och båda ville väl komma ner på innerspår för att sen släppa då till favoriten. Och ja, till slut så fick Jan och Koskela ge sig. Ja, det är ju perfekt för favoriten att de har kört så här. Kan åka fram och överta, men Welk var ju otroligt fin i sin årsdebut. Han har att köra till med här, Oskar Jandersson, och överrumplar ju favoriten. Han har ju en snabbare häst, helt enkelt. Och kommer ner där framför favoriten. Det där ser man inte ofta på V75. Nej. Att en favorit blir av med ledningen mot sin vilja, sådär. Och sen blir det en duell här mellan de här två. Ja, de gör ju kanonbra. Lägger en speed och varvet kvar, och sen Royal Teen som då ändå mod igen att gå upp utvändigt och verkligen kämpa hela vägen in. De här höll ju kanonbra, men där bakom så tassade ju Örjan Kihlström med två Indudé som bara måttar in segern, som det kändes som. Och just kring Indudé har vi hört ju mycket positivt också här under kvällens gång. Det var ju väldigt spännande att man skulle rycka skorna på honom för första gången. Mm.